tillbaka till Satu Hapanen som har nu väntat lite till att ställa spörsmål 7. Satu Hapanen, varsågod. Tack ordförande. Ärade ministrar, min fråga gäller det hälsa som är gemensam för människor och djur och som gäller antibiotikaresistens när det gäller infektionssjukdomar och behandling av dessa. Vad gör regeringarna för att stödja forskningen som gäller infektionssjukdomarna där man beaktar både miljön, människorna och djuren?